Pelle Svensson, vi har påskafton och ni har precis genomfört er sista isträning för säsongen. Hur är känslan så här inför sista matchen? Känslan är bra. Vi, givetvis hade vi velat avgöra bra mycket tidigare, men vi är där vi är och jag tycker fortfarande vi sitter i en bra situation att kunna slå i spiken på hemmaplan, så att visst är känslan bra. Om jag hade sagt i början på augusti att ni kommer i sista matchen ha det helt i egna händer, hade du tagit det då? Det tror jag alla tar, men ja, vi är där nu och ska försöka göra bra ifrån oss längs hela vägen. Imorgon kommer Huddinge som ni har haft lite strul med under säsongen, men det är dags att ta dem på hemmaplan. Ja, jag tycker matchen vi gör där uppe, tycker den ger rätt så mycket råg i ryggen till killarna rent mentalt, så att det hoppas jag att vi har med oss in i matchen imorgon. Ser du ut i truppen? Varit lite skavanker på slutet? Det tror nog där är i alla lag så här års, oavsett nivå. Men spelar du länge så kommer det naturligt skavanker, men jag tycker ändå det ser bra ut. Ser väl ut ungefär som det gjorde inför Kristianstad-matchen. Och imorgon då är det för alla att bara tömma kroppen så mycket det går? Ja, så är det, men det har vi gjort många gånger längs vägen, så det är inga konstigheter. Men visst är det, imorgon är det hela vägen in i kaklet, definitivt. Fullt med folk på läktaren hoppas vi. Det skulle ge mycket stöd. Det är klart det ger stöd. Vi tycker vi har en bra miljö här hemma. Folket i ryggen och då ska vi gå. Bortaspelet har kanske varit lite bättre än hemmaspelet. Är det ändå lite press att vara hemma sista? Det är väl klart att det är press, men det gäller för oss att hitta en bra balans mellan press och leverans, och det gäller för oss att hitta det imorgon. Vad har du tryckt på till killarna? Att vi har gjort någonting väldigt bra fram till nu. Nu gäller det att göra samma sak och ha roligt längs vägen. Vi säger stort lycka till och hoppas det blir 3 poäng som stannar i Ljungby. Så är det.